Hej alla mina vänner, idag ska vi öppna 24K, vilket är den dyraste adventskalendern av de fyra som Lyko släpper. Precis som de andra så tävlar jag ut ett exemplar av den här. Och det här är en riktigt dyr grip. Jag har fått den här utav Lyko innan lansering för att kunna öppna. Men vinsterna kommer jag köpa själv så fort de finns att köpa åt er. Så, det här är alltså 24K, den säljs ut på 5 minuter förra året. Och med all jävla rätt, den var vansinnig i år. Och om ni inte har tittat på de här andra Lyko-videorna på min kanal i år, så är årets ännu bättre. Miforian kommer att sälja slut så här fort. Det är en av de bästa kalendrarna jag har öppnat någonsin. Och det är bara min åsikt, men jag har alltså skyhöga förväntningar på den här busen ifrån Lyko. Och så här ser det alltså ut, som ni ser, det är en liten låda. Man öppnar lilla lådan. Inuti lilla lådan så ligger en liten papperslapp som jag stoppar ner här när jag målar ner. Och sen är det, det är så fancy pungar på den här. Små pungar med innehåll som vi nu ska öppna tillsammans. Jag har länkat de här kalendrarna redan nedanför. Glöm inte bort att trycka bevaka på dem som ni är sugna på. Så klicka på länkarna, bevaka dem. Och sen så missar ni inte när de släpps, för de kommer att sälja slut fort. Jag tror att alla kalendrarna sålde slut så här fort, men 24K, det var ingen som fick chansen att köpa dem förut. Jag fattar inte vad Lyko höll på med. Eller jag tror inte de fattade själva vad de höll på med när de sålde slut så fort. Men de andra sålde också slut obegripligt fort, så vänta inte om ni är sugna på dem. De släpps här nu i början av oktober. Men de är länkade, de finns att bevaka idag. Och sen den dagen när de släpps så får ni jättegärna komma ihåg att gå tillbaka till min video. Klicka på reklamlänken när ni ska handla. Så att jag kan få chansen att få lite provision för att jag har hjälpt er att välja vilken kalender ni ska öppna. Ni vet att jag jobbar väldigt hårt och öppnar väldigt mycket kalendrar. Och även om jag har fått den här från Lyko så köper jag ju otroligt många kalendrar själv. Och väldigt mycket vinster till er. Så att ni får chansen att vinna dem. Och det skulle betyder jättemycket för mig om ni vill stötta mig genom att göra det. Men nu hörni, glöm inte bort att tävla i beskrivningen. För nu jävlar hoppar vi in i den kalendern som jag tror att jag mest taggat på hela detta året. Och det är Lykos 24K. De ligger inte i lika bra ordning, ha, lucka nummer ett, som förra. Och fy fan vad bra Lyko Miforia var, jag ska inte spoila någonting. Det är typ lite mer tyg, de andra var lite mer papperstyg. Är lite mer rejäla, de här pungarna kommer jag nog att spara tror jag. Okej, Lyko. Jag kan inte bli så här redan. I första luckan så har vi fått en fullstorlek av Anastasia Beverly Hills Brow Freeze. Det är alltså deras super populära och väldigt bra brynvax. Och det är en fullstorlek. Jag är amshook. Det är alltså en splittansplösas ny brow freeze i fullstorlek i första luckan. Och jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag kan inte idag. Det är liksom, jag har öppnat kalendern sedan jag vaknade i morse. Nu är det sen eftermiddag. Jag är så, jag håller på fan på att kissa ner mig hörni. Låt oss se hur, om vi kan hitta. Aj aj. De här glider runt mycket, mycket mer. 12, jag tror jag hade hittat 2. 21, 20. Aj, aj, aj. Här är i alla fall 4. Den kan vi lägga upp. 13. 8. Jaha, 2. Annars då, bilen går bra. Alltså, vi fick ett brow freeze i första luckan. Lucka nummer 2. Ifrån Cora Cosmetics, vi har fått en 10 ml face oil. Och den här storleken säljs i 10 ml, den finns också i en större. Men det här är en jätte, vad ska man säga, det är inte så fet olja. Utan den är mer, den är väldigt rik, men den är väldigt tunn i konsistensen. Så den är väldigt, väldigt lätt att använda, eller vad man ska säga. Man behöver väldigt, väldigt lite. Och för er som inte vet vad Cora Organics är, så är ju det Miranda Cares. Alltså modellen slash kändisens märke. Otroligt populärt märke. Supertrevligt märke. 10 ml face oil. Gillar. Älskar inte. Men absolut en rolig lucka. Ska vi fortsätta hitta nummer 3. Oh jävla, på första försöket. Första lilla pungen hörni. Lucka nummer 3 i pungen. Åh, där har vi fått ifrån Kerstas. Deras Elixir Ultimu.
Det är i alla fall deras elixir. Och det är som en multiolja. Det är en olja till håret helt enkelt. Jag tror att många, jag vet inte om det är ett serum eller en olja rent krasst, men det är i alla fall, jo men det är en olja måste det ju gå som, för den är väldigt väldigt oljig. Och det är till för att ge shine, reda ut håret, ta ner friss och så. Ljuvlig produkt, en av Kerastas absolut bästsäljare skulle jag gissa. I really like that as well. Det här är inte en full storlek, men det är ändå 50 ml, vilket är riktigt bra, tycker jag. Jag fortsätter att gräva här på samma ställe. Då kommer jag till 18. 7. 6. Vad var jag på då? Jag är bara på 3. Herregud, nu får vi fan lägga på ett kol. 4. Lägg på ett kolgräs. Så här kan du få fan hålla på hela dagen. Åh, lilla boobies. Jag har pratat om det här tidigare, jag vet inte vilken ordning ni får kalendrarna nu, för det kommer så mycket om dagarna, jag kan inte lägga ut alla på samma dag. Men det här är från Elixir det här är så svårt ord. Elixir Cosmeceuticals. Cosmeceuticals tror jag man säger. Och det här är niacin. Det är, så säger man inte heller. Det här är liksom the holy grail product när vi kommer till niacinamid. Niacinamid är en hudvårdsingrediens som hjälper till att hålla huden spänstig, porerna upplevs som mindre för att huden är spänstig, hjälper till att stärka hudbarriären och så. Och det här är alltså en produkt, jag läser innantill här. Gel som tillför huden fukt, motverkar fina linjer, reducerar porer, lugnar huden samt ger lyster. Som ni förstår, väldigt mycket sådana saker som väldigt många gillar. Och niacinamid är verkligen en sån ingrediens. Och det här norska märket, jag tror att det är det, Elixir Cosmeceuticals, de är otroligt bra på ingrediensen niacinamid. Och det här är liksom en superhjälte. Kan användas både morgon och kväll, året runt. Väldigt poppis, förståeligt faktiskt. Åh gud, jag känner så mycket tunga saker här. Här är ett serum i 24, hörni, bara så ni vet. Låt oss se. 4. Jag kommer aldrig, jag får scooch upp lite grann. Jag får, det kommer aldrig gå. Varför ligger de inte i ordning? 6, 14, 15. Jag kanske får hoppa den så länge då, om jag inte hittar den strax. 5. Var det 5? Den här videon kommer bli så lång, jag ska skärpa till mig. I lucka nummer 5 så har vi, oj! Det här är, nej! Ifrån märket Sisley, som är helt vansinnigt pissedyrt franskt, så har vi fått en parfym. Det här är alltså 10 ml, vilket det är fan stort ändå. 10 ml och Tropicale. Men kom ut då. Jag visste inte ens att Sisley hade parfymer. Den här ska jag 100% behålla. Så låt oss. Oj! Det måste vara någon typ av salmiak eller lakrits eller något i den här. I alla fall, alltså jag är lite förkyld som ni hör. Och jag är helt täppt i näsan. Men väldigt tropisk, fruktig, bärig. Men jag tycker att det är en ganska tydlig not av typ salmiak eller lakrits, eller luktar jävligt gott. Gud vad spännande, okej, 100% en keep. Jag visste inte ens att Sisley gjorde parfymer. Den nivån ligger vi på, att det är så lyxigt märke så att jag tänker inte ens röra det liksom. Gud, den blir helt torr i munnen. Skål hörni. Herregud. Luktar jättegott. Okej. Jag återkommer med den när näsan är lite mindre täppt hörni. Lucka nummer 6. Jag bara, ska inte ta så lång tid på mig. Pratar i 100 år. Ohohohoho! Nej! Alltså du vet, jag dör. Alltså okej. Den som har rätt på denna fråga, svara i kommentarsfältet. Hur många gånger har jag pratat om Clarins Lip Comfort Oil den här sommaren? Det här har liksom varit livets, det är livets läppolja och sommarens bästa produkt. Det är det bästa jag testat i år. Det är antagligen det bästa jag någonsin har testat. Jag har den här färgen. Det är en av mina favoritfärger, även om färg nummer 4 tror jag det är, den heter Raspberry någonting, är min favorit. Det här är alltså en läppolja, det är som ett läppglans. Även om den här ser väldigt skrikig ut, den har ju nästan ingen färg på läpparna. Det syns när du byter mellan färgerna, men väldigt lite. Det framhäver typ olika toner bara i din läpp. Den här är i full storlek, den här är så bra. Den har varit slut i omgångar helt sjukt mycket, för den här är så vansinnigt jävla bra. Svinrolig produkt. Clarins Lip Oil är goals.
Okej, okay, gud. Vad är det här? Nummer 6. Herregud, jag är helt svettig av exalteringen. Vad har ni gjort, Lyko? Jag orkar inte mer. Jag kan inte öppna här något jättetungt. 16 ser jag fram emot. Kom ihåg det. 14, nej fy. Hur ska jag kunna hitta till alla dritt i den här? Man får ju, ska man ha den här kalendern? Här är 9. Den behöver vi inte ha så långt bort. Får jag hoppa till 16 om jag inte hittar den här? 7. Oj nej. Jag hatar att klippa i de här videorna för att jag vill inte, här är 7. Jag hatar att klippa i de här videorna för att jag vill inte att ni ska, jag vill att ni ska se att jag inte gör någonting med kalendrarna liksom. Okej, stopp, jag skiter i vad jag skulle säga. Det här är, alltså jag måste skärpa till mig. Det är ingen hemlighet att jag älskar Color Wow. Deras Dream Coat är livets bästa hårprodukt. Och det här är deras Extra Mystical Shine Spray. Och det här är typ som en väldigt, väldigt lätt fixeringsspray, inte riktigt hårspray, med så mycket lyster. Inte oljigt, inte fett, bara glans. Det här är liksom, det finns en hårartist som håller på TikTok jättemycket, blond, svinsnygg, britt, och han jobbar bara med Color Wows produkter i stort sett. Och han skulle kunna fan sälja mig en polerad bajskorv, alltså. Holy shit vad han är duktig på hår. Om någon kommer ihåg vad han heter så säg det här nere så ska jag pinna den kommentaren. För han är verkligen grym alltså. Och han pratar om det här hela tiden. Okej, okay, så jävla taggad nu. Lyko alltså. Ni får mig ju snart att kissa på mig. 8 har vi hittat här nu. Orkar inte mer nu, jag måste lägga på ett kol. Jag kan inte hålla på så här hela dagen. Hur Lyko gör en vinst på de här kanalerna, eller på de här kalendrarna, jag förstår inte. Det här är alltså Shiseidos berömda Ultimune koncentrat. Tyvärr så tål inte jag den här, det är någonting i den här som inte jag tål. Men jag tror att ni allihopa har sett, det här är liksom en fullstorlek flaska. Den här kostar typ 2500 spänn, den här kostar lika mycket som hela kalendern. Okej, kanske inte 30 millan, men ni fattar, den här är helt vansinnig. Och det är ett sånt här multikoncentrat eller serum. Jag ska se exakt, jag tänkte jag skulle kunna berätta för er exakt vad den säger att den ska göra. Men det är i alla fall en jätte så här anti-aging, lyster, mer utjämnad, hela skiten. Men tyvärr så får jag en allergisk reaktion av den här, så jag kan inte använda den här. Men det här är så jävla lyxigt, jag håller på att fantas med den av i fullstorlek också. Oh, var det där 8? Och 9 hade jag ju lagt här i en sheetmask då. Herregud, oj! Ifrån Comfort Zone så har vi fått deras Water Source Face Mask. Det är en biocellulos sheet mask. Jag visste inte att Comfort Zone hade sheet maskar. Jag älskar Comfort Zones ampuller. Men jag visste inte att de hade en sheet mask än. Och det här är alltså en återfuktande och lugnande sheet mask. Herregud, helt till mig nu hörni. Ska kissa sen, ska jag göra. Eller kanske behöver pausa det här sen. Det är flera saker i den sista luckan. Okej, okay, jag ska inte vara på den. Sorry, not sorry. 11, vad är det vi var på? Nej, den här ska vi öppna här näst. 10 letar vi efter. 20. Men gud, 10. Okej. Gud, helt till mig hörni. Sorry, i lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi fått, oh my god, en fullstorlek från Sensai. Det är deras Lash 38 gradig mascara. Och det finns en video här på min kanal där jag hjälper er, eller finns flera, men där jag pratar om att om du är typen som har problem med att mascaran alltid lägger sig under ögonen, den sitter inte kvar, det blir svart, oavsett vad du gör, så är en 38 gradig mascara din vän. Det är alltså med andra ord inte en vattenfast mascara, men det sitter som en vattenfast mascara tills du använder 38 grader eller mer varmt vatten för att lösa upp den. Så naturligt är ju inte du 38 grader, då är du, har ju du feber. Så det betyder alltså att det spelar ingen roll om det blir blött eller om du svettas mycket och sånt. Och den här är sublime, det är den bästa 38 gradiga mascara. De har haft den här skitlänge, den är svinbra. Och vi har fått en fucking full size från fucking Sensai som är dyrt som inte helvete, jag håller på att dö nu. Förlåt för mitt språk, men jag kan inte hålla mig. Jag är så dåligt uppfostrad, ni får ta snacket med mina föräldrar hörni. Lucka nummer 11. Lucka nummer 11. Sensai fullstorlek. I lucka nummer 11. Den här kan
Alltså gud jag dör. Jag önskar typ nu att jag inte hade öppnat den här. Det här är den kalender som jag hade velat ha i december. Det här är återigen en fullstorlek från lyxmärket Verso. Det är deras Daily Glow som har både retinol och vitamin C i sig. Och många är så här, vilket andra ihop. Men Verso vet vad de gör. Det är en väldigt, väldigt lätt dagkräm som har lite lyster i sig. Inget glitter eller så, men det är ett skimmer i som ger en helt fantastiskt sjuk härlig glow. Jag har den här i badrumsskåpet, den är magnifik. Och den är fucking 30 mil full size, jag dör. Alltså den här kalendern är ju inte billig, så jag förväntar mig ju mycket full size, men alltså, ja, så var det med det. 12 är vi bara på, och jag är redan, jag vill checka ut nu. 14 är det ju dags för snart, 21, 19, jag vill lägga dem väl lite här i ordning nu då. 24, 12, 12, 12. I 12 så har vi en parfum ifrån Valentino. Och vi har fått en 7 ml ifrån deras Voce Vita Intensa. Oj vad fin. Åh, jag älskar som jag sagt det tidigare kalendrar. Det är inte ovanligt att vi får parfymer i de här lyxproverna som är alltså ser ut som de stora förpackningarna fast de är i mini. Och jag sparar dem alltid om jag inte redan äger. Alltså som sagt, jag är väldigt täppt i näsan så jag kan inte riktigt, jag kan inte beskriva doften åt er. Även om jag tycker att jag blivit ganska duktig på det, så kan jag inte beskriva doften på den här. Men 7 ml i en sån här, jag tycker de är jättegulliga och perfekta att ha med sig när man är iväg och så. Så jättekul, jag har inte någon parfym ifrån Valentino. Så det gör mig glad, var det 13 eller 12? 12, då letar vi, 13 låg här under, vad bra. Låt oss se och som gömmer sig 13. I 13 så har vi Too Fancy ifrån Dr. Barbara Sturm som är ett sånt här, alltså jag vet inte riktigt vad hon är, vad heter det, bosatt, men det är en sån här riktig, du vet, kändis och ja men kändisläkare som hjälper till med hudvårdsbehandlingar och sånt, och hon har släppt sitt eget märke Dr. Barbara Sturm. Det är pestdyrt. Jag har testat en del saker som jag har fått i kalendrar, jag har fått något utskick i någon box och lite så, men jag har inte testat cleansern. Så det ser jag fram emot, den ska jag absolut spara. 14 är vi på nu. I I love this one. Ifrån Oribe. Jag vet inte, oklart. Jag tror gissa att det beror på vart det är ifrån. Det står att det är made in the USA, så kanske Oribe. I don't know, I don't care. Det är i alla fall deras Gold Lust Dry Shampoo. Väldigt lyxigt, väldigt lätt torrschampo som suger upp olja, superfint. Inte så drygt, så den här lillen kommer inte räcka i skit länge. Men märket i sig är väldigt lyxigt och härligt. Inte alls arg över det. Men det är inget jag skulle betala pengar för. Alltså mycket pengar för. Kanske en slant, om jag är snäll. 15 har vi nu. I 15 så har vi, åh, en av mina favoritprodukter från Pure, vad roligt. Jag har aldrig sett en fullstorlek från Pure någon gång i en kalender tror jag. Det är deras Pure No Filter Primer. Det är original, vad ska man säga, the blurring liksom. Den är inte superblurrande tung silikonprimer, utan den är mer natural finish, alltså inte matt men inte heller lystrig, som jämnar ut och ger verkligen ett filter till huden. Och den här är svinfin. Alla primers från Pure är skitbra. Pure är verkligen ett märke som jag önskar fick mer uppmärksamhet än vad det får, för de har svinhög kvalitet på sina grejer. That makes me very happy. Vad var jag nu på då? Snälla minnes med jävla fiskmås. 15, här är nagellack igen. Det är OPI kan jag säga, det är 16 eller 17 med det. Så jag, åh, 16 var den som jag var taggad på innan. Det är något stort och det är inplastat. Okej, no spoilers. Om du inte vill höra några som är spoilers om någon kalender, så håll bara för öronen i 10 sekunder. Men den här fick vi även i Lykos Miforia. Och jag sa precis det, att det här är en produkt som jättemånga tycker om. Och det här är alltså fördränkta peeling pads. Skittaggad på de här, nu har jag 2. I'm so excited. Men det är såna här som man sköljer av. AHA, exfoliering, shushushu. Nu öppnar jag de här naglacken som jag vet att jag inte bryr mig om. Jag går ju i salong och fixar mina naglar, trots att mina naglar just nu ser ut som en överkörd valfritt djur. Fy fan vad sunkiga de är. Men min nageltjej är på semester, jag kan inte göra det själv. Ifrån OPI, som i och för sig är ett av mina favoritmärken när det ändå kommer till nagellack, så är det OPI's
in the cable car pool lane, jättefin mörklila typ, och natural nail base coat, en base protector. Och det är ändå kul att vi får två produkter i en sån här liksom. Men alltså, vi har inte fått mycket nagelprodukter i några kalendrar i år, förutom naglaxkalendrarna har jag öppnat The Pens, Essis och så. Jag tror att Lopo och jag brukar ha en, vill jag att jag öppnar den så öppnar jag den också. Men ni fattar, nu ska jag hålla käften. Eller ska jag inte, jag ska fortsätta prata, men jag ser jävla många kvar och jag är bara på 18 och jag kan inte vara tyst, jag är så exalterad, jag vet inte vad jag pratar om. Lucka nummer 18, oh my god, ifrån R&Co, som är en av mina lotion to powder. R&Co är ett av mina favorit hårvårdsmärken, alltså hårstylingmärken, men det här är R&Co Blue, som är deras typ lite mer lyxiga. Nu bara gör jag så här. Och i den här, den är inte stängd eller? Jo, det är den. Den ser bara ut som att den inte är det. Så är det alltså en lotion to powder dry shampoo. Jag förstår inte någonting. Hur använder jag den? Invisible touch, our silky weightless lotion to powder reinvents dry shampoo, leaving hair and scalp clean, polished and residue free. Rub a small amount between your hands and mash into your hair, focusing on the roots. Den där ska vi göra en sån jävla TikTok på, hörni. BRB säger jag bara. Jag kan avsluta den här videon dirr och göra det. 19 då. 19, vilken jävla kalender. Herre, så dyr är den liksom inte. Alltså det är jättemycket pengar, men om man jämför. Om man jämför liksom innehållet på den här och många andra som inte är så mycket billigare, så är det fan sjukt. Från RMS Beauty så har vi fått deras Living Luminizer. Och det är väl en kräm highlighter tror jag. Jag har ganska mycket från RMS hemma, men jag har fan inte hunnit testa dem alltså. Det här är deras Living Luminizer. Ser ut som en kräm, ganska ljus, pärlig. Luminizer. Nice. Jag har ingen åsikt för jag har inte testat. Men tro mig. Jag älskar att ha åsikter om saker. Så jag ska testa. Lucka nummer 20. Jag var tvungen att kolla vilka kalendrar jag öppnat. Men det här är från Dr. Ankerkärna, som är ett lyxmärke från Norge. Och det är deras Urban Protection SPF 30 Day Cream. Jättekul. Det här är ju verkligen ett lyxmärke som sagt från Norge. Och inte billigt ska jag säga. Jag älskar att testa SPF-er. Urban Protection dagkräm alltså med SPF 30. Speciellt på vintern så tycker jag att SPF 30 räcker. Men ni avgör ju själva vilket UV-skydd ni vill ha. 21. Förlåt att det är öppet, men jag svettas ju jävla innan annars. Så ni får höra kidsen som kommer från skolan. Nej, jag dör. Jag orkar inte mer nu. Jag klarar inte av det här mer nu. Det här får bli den sista öknar då, för jag kommer få en hjärnblödning annars. Det här är från Balmain Paris. Balmain. Jag har ingen aning om man säger det heller. Jag tror man säger baba. Ja, skitsamma. Det är deras texturizing salt spray. Alltså jag stod och tittade på den här. Jag var i Köpenhamn i helgen. Och jag stod och tittade på den här inne på, jag vet inte om det var Matas eller vad det nu var inne, vad jag är inne på. Men jag tittade inte på just den här texturizing salt spray. Men jag gillar det. Det är för mycket volym och fyllighet i håret. Så, very nice. 24, 22, 23. Det är fan en palett i 23. Ja, förlåt. Jag bara hoppar vidare hela tiden. Jag kan inte hålla mig. I 22, hörni. Gucci. Vi har fått Gucci och The Parfum i Guilty. Fragrance pen. 7,5 mil. Ah, it's a rollerball. Nice, jag vill dofta på dig trots att jag inte känner så mycket. Känner inte ett jävla drit. Jag får återkomma om allting som doftar, hörni. Men det är liksom, it's stuffy up there. Kul! Jag har några dofter från Gucci, men inte den här. Guilty. Nu är det paletten. Ah, det är så många som kommer bli så glada. Det här är så bra. Det här är från LO Cosmetics, som är Linda Hallbergs sminkmärke. The New Golden 20s. Och det här är då deras neutrala palett, jag har den redan. Men alltså den här är så himla bra. Det här är den bästa ögonskuggspalettsformulan tycker jag, som LO Cosmetics har. Perfekt nu till alla högtider, julfester, julbord, Halloween, I don't know what you guys do. Vad ni än hittar på i höst, skitfin. Den här är verkligen så himla bra. Nu dör strax mitt batteri. Inte jättebra.
Men jag har ju också pratat på en rejäl stund. Vi hoppar direkt till lucka nummer 24 innan min kamera dör. Nej, skojar ni eller? Åh jävlar. Åh jävlar, jag såg inte det komma. I lucka fucking 24 så har vi fått en Tanrevel. Den är fan laddad också. En Tanrevel med en liquid och laddaren. Jag älskar inte Tanrevel. Färgen fastnar inte på mig något bra. Men Tanrevel är så jävla älskat. Och det är alltså, nu är den här då. Nu ska vi se då. Då gör man så här, man håller i den. Och sen fyller man den och sen så håller man, kommer ett mål med brun utan sol. Som brun utan solar då. Och den här är så jävla omtyckt. Och för fan vad mycket folk kommer älska den här. Jag älskade den inte. Det betyder inte att det är en dålig produkt att få en kalender. Jag är faktiskt ganska stor chock över att Tanrevel var här i. Jag förväntade mig inte det, tror jag. Om jag ska vara ärlig. Jag förväntade mig inte den här kalendern överhuvudtaget. Den här kommer säljas ut på exakt 1,2 minuter. Jag är helt övertygad om det tog 5 minuter förra året så kommer det ta 3 minuter i år. Jag hoppas att Lyko har ökat sin stock för att holy shit vad fin den här kalendern är. Och med det sagt... Lykos adventskalendrar, det är 4 stycken, de är fan magnifika allihopa. Så är det med det. Lyko vet hur man gör, som är så mycket annat alltså. Så, holy fuck alltså, det är allt jag har att säga. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera och glöm för fan inte att, gud vad jag svär, men glöm för tusan inte att tävla om din egen sån här kalender här nere under videon. Det står allting i beskrivningen, mycket lätt att vinna. Tack för att ni kikade, så syns vi igen snart.